topp 10 gratis saker på Sweden Rock. Okej, topp 1 är de här. Det är Fristad som bjuder på gratis tröjor. Riktigt snygga och ja, jag kommer nog använda just det här mycket för en lätt första plats helt enkelt. Andra plats kommer de här som har varit med i minst ett år förut. Poco i burk från Arla. Finns lite överallt. Framförallt på WP-området. Ja, smakande från Vemsola. Och tredje plats kommer den här. Det är då som man drar över huvudet från Elon. Den här. Lite bra. En tredje plats. Den. Och tredje plats. Den här från ett märke. Ja, en liten flaskningvata helt enkelt. Fjärde plats. Bra. Den här från Monitor. Lakris och mint. Koris. Femte plats. Och så de här coola och klistermärkena. Eller tatueringarna. Den här från Bravida. En tomflaska man kan fylla med vatten. Elon. Mungrej. Om man är torr på läpparna ska man ta den. Från Elon. Den här. Våtservetter. Och så sista plats, den här, för det är också samma som den här, fast ja, det är från Sörensborg kommun. För den har trillat av minst 4-5 gånger, så här, så nu är den helt förstörd, smutsig. Ja, och det var topp 10 gratis saker på Sweden Rock. Tack för att ni kom med, hej då!